det där var ju något som de flesta lag har lärt sig att ta sig igenom ändå, med mittfältare som rusar bakifrån. Det är nog en farlig taktik också. Det vore synd om den lyckas, för det blir ingen rolig fotboll heller. Och bra om Dahlin lyckas ta sig igenom, bra mål. Och det gör han. Martin Dahlin, eget företag, som man vill säga. Alla Thomas Brolin skulle jag vilja säga, för det såg ju, påminner lite om Thomas senaste genombrott här mot Sovjet. Colombia också. Och Colombia, ja. Ja, det är ju suveränt gjort av Dahlin. Mycket fina dribblingar och mellan två backar och armbågar sig fram lite och så lugn och fin avslutning med utsidan av högerfoten. I sin femte landskamp gör Martin Dahlin sitt tredje landslagsmål. Svenskarna fick en viss kritik ändå efter Sovjetmatchen att man inte kommer fram på kanterna, och de båda yttermittfältarna fick inte så väldigt bra betyg. De var, nu kommer Martin här. Ja, ensam. Mycket kant. I fel ögonblick så att säga för målvakten lyfter han bollen förbi Schmeichel som blir helt ställd. Och Martin Dahlin gör sitt och Martins andra mål. Också ett sorts soloföretag. Härlig boll i fronten där på djupet, så Martin gör ju avslutningen så behärskat och lugnt. Syns att han har självförtroende just nu. En lätt lyftning med utsidan av höger än en gång. Ja, mer än så behövs det inte ofta. Ja, mycket överraskande och fin boll från Jonas Sten som... I alla fall. Suverän vändning utav Martin. Han... tintar att gå till vänster och går till höger. Det är inte så dåligt gjort av Brolin där ute heller, Thomas. Nej. Det är roligt med de här killarna som är så företagsamma och så smidiga och smarta och snabba. Och hela Martins agerande där är vittnar om självförtroende. Kenneth Andersson har lagt upp bollen på straffpunkten. Nu ska vi se om han har självförtroende också. No. För att göra 3-0. Ja. Hejdundrande boll i mål. Schmeichel åt ena hållet, bollen åt andra. 3-0. Han riktigt dunkar in den här straffen, Kenneth. En väldigt fin stöt på bollen här. En stenhård bredsida. Svenska försvaret lika lite som mot italienska. Han var rätt osynlig i Malmö också. Wild kliver in i matchen med en fin passning till Dahlin. Det var många missförstånd här på vägen och där är ett till. Thomas Brolin tar tillvara den här bollen när danske målvakten Schmeichel tror att han gjort sitt jobb färdigt när han har stoppat Dahlin. Var rörig. Ja, det är inte konstigt att vi pratar och säger så mycket positivt om Thomas. Han är otroligt bollbegåvad och smart. Är fantastiskt vaken för just fria ytor. Man möjligtvis kan säga om det här är väl att det skulle varit frispark på Martin Dahlin när han kom fram i första läget. Ja, mot utespelaren. Men som situationen utvecklar sig så är det otroligt att Brolin kan se att